Vi börjar med att ta reda på en himap och himap är den som innehåller information om vilka höjdskillnader som finns i vår värld. Och som steg nummer ett så tycker jag vi tar oss till en sökmotor och söker på raw himap. Det finns att ladda ner naturligtvis på eh, nätet. Vi kan eh, titta på, här finns massa olika sajter som tillhandahåller olika Så Vi skulle kunna ta en highmap som vi har laddat ner ifrån eh, från Google helt enkelt eller ifrån DuckDuckGo i mitt fall. Det vi söker efter är en high map, en svartvit bild som har ett. Det är lite svårt att förklara när vi kommer in i Unity och får titta på det så blir det tydligare hur det här funkar. Om vi exempelvis tittar på den här bilden. Så. Där. Här har vi en himap. Den här himapen ser du på det sättet att alla svarta ytor i bilden är långt ner och de ljusa ytorna i bilden är långt upp. Så här kan vi till exempel se att det finns en bergskam här ner till på bilden. Så här har vi en bergskam, här har vi en dalgång och här nere är någonting jättemörkt. Jag skulle gissa på att det där är vatten. Om vi nu vill använda den här hi-mappen, så kan vi ta och ladda ner den där hi-mappen och spara den bilden. Vi lägger den på skrivbordet. I mitt fall lägger vi den på skrivbordet och kallar den här för hi-map. Så det här är min himap och eh, nu ska vi då använda denna himap. För att göra det så behöver vi fixa till bilden en aning. Idag är det grafikprogrammet GIMP som jag kommer att använda mig av för att fixa till de här eh, hi-mapsen. Sådär, GIMP är igång. Vi tar väl och öppnar filen som ligger på skrivbordet och heter highmap.jpeg. Vi öppnar den här bilden och highmapen ser ut på det här sättet. Det första jag vill göra är att skala bilden för att bilden måste vara, ja, ni vet, si och så stor för att det här ska liksom funka att användas som en en high map. Den här bilden var 2048 pixlar om jag inte minns fel. Jag vill nu skala om den här bilden i gimp så högerklickar jag på bilden, väljer bild och skala bild. Den nya storleken som jag vill sätta på bilden är 1024x1024, så skala. Sådär, nu är bilden skalad. Jag kan trycka Ctrl shift j i GIMP för att zooma in den till full så att säga, storlek. Nu kan jag greja lite med den här bilden om det är någonting som jag skulle vilja ändra på. Exempelvis är det inte helt ovanligt att man går in under Filter, oskärpa och lägger på lite olika former av oskärpa för att få lite lugnare höjningar och stigningar. Lite Gaussisk oskärpa skulle vi kunna tänka och lägga på den där. Om vi nu är nöjda med bilden så behöver vi spara den för att använda som en high map. Vi gör det genom att eh, högerklicka arkiv och eh, exportera den här bilden. När vi ska exportera den här bilden så är det en sak som är viktig. Nu kom jag på förresten, vi ska nog se till att eh, Bilden har ett läge som är gråskala. Före vi sparar, det måste vara en gråskalabild. Nu är det en gråskalabild. Okej, okej, nu ska vi göra en high map av det här. Högerklickar och arkiv och exporterar den här bilden. Vi kan lägga den på skrivbordet än så länge. Den här bildtypen som vi har måste vara en speciell typ av bild. I GIMP kan vi göra detta genom att välja filtyp här nere. Klicka på den och vi får upp alla olika filtyper som GIMP kan spara i. Det finns en typ av bild som heter rå bilddata. Man kan ha efternamnet Data eller rå på den där. Det formatet vill jag ha så jag väljer säger vi och exporterar den där. Då får jag upp en fråga om lite alternativ för vår bild som vi vill spara. Måste välja planär och RGB i den här, annars funkar det inte. Så när jag exporterar min råbild så är det alltså planär den måste vara och RGB. Så nu kan vi exportera den bilden. Och eh, om vi tittar vad vi har fått så har vi fått en high map som vi kan använda oss av i vårt spel. Så det tänkte jag vi skulle ta och eh, göra nu. Vi startar igång Unity. I Unity trycker vi på New project. Jag vill nu skapa mig ett 3D-projekt. Jag döper 3D-projektet till exempelvis 4.1 och sen ska vi ha något namn på den också. Hi Map exempelvis. Create project på den där. Unity Se till att starta igång och ladda upp det här projektet. Unity har startat igång, min vana trogen tar jag och väljer den layout som jag vill ha på mitt fönster. Jag går in under window och package manager och tar bort alla paket som jag inte behöver i mitt projekt vilket är allihopa och i det här fallet så behöver jag inte ens Swish Studio editor men vi låter den vara kvar. När vi har tagit bort alla onödiga saker så finns det bara en pryl kvar. Vi skulle kunna ta bort den för vi kommer inte att koda något idag. Men den får vara kvar. Så! Det första jag vill göra är att skapa mig en terräng som jag kan använda det här projektet i. Jag trycker på plus, tredje objekt och terräng. Så nu har jag skapat mig en terräng. Vi kan väl kalla den här för terrain 1 exempelvis för det här är den första terrängen som vi ska göra. Om vi tittar rakt uppifrån så ser jag nu att min nollpunkt är här och min terräng har växt så att den ligger på helt andra ställen. Jag tar och flyttar min terräng nedåt så att den landar ungefär där den borde vara. Tittar vi på siffrorna så borde det vara minus 500 och minus 500 som de lägger sig där. Jag gillar att ha de här sakerna i mitten som ni säkerligen känner till. Så, vi har gjort en high map. Jag vill använda min high map för som det är just nu så ser terrängen väldigt platt ut. För att hantera hi-maps så tar vi i Unity och ser att när vi har en terräng så har vi våra verktyg här. Det är de här verktygen vi använder för att göra och fixa terränger. Den första knappen har med neighborhoods att göra. Jag kan göra flera stycken terränger och när jag kommer i utkanten av en terräng så är det automatiskt nästa terräng som jag går in i. Jag kan måla texturer på den där knappen. Jag kan ja, göra lite olika på de olika knapparna. Det första vi ska göra är att hantera vår textur. Så då är det den knappen vi går in i. Här finns då alla val som jag kan göra med min textur. det först Eller förlåt, med min hi-map med min värld. Det första jag vill göra är att importera min värld som jag har gjort. under Texture Resolutions så finns det en knapp som heter Import Raw. Det här matchar mot den här RAW-filen som vi gjorde i GIMP alldeles nyss. Så jag trycker på Import Raw. Väljer min fil. Jag vill minnas att jag la den på skrivbordet och kallade den för himap.raw. Så jag trycker öppna på den där. Jag får då en fråga om vad det här är för en fil som ska importeras. Hade jag 8 eller 16 bitars djup på min bild? Ja, jag ändrade ingenting så då är det 8 bitars bilddjup. Vilken upplösning var det på den? Jo, det var ju en 1024 x 1024. Eftersom jag har Windows så väljer jag Windows i den här rutan. Om du har Mac så trycker du på Mac istället. Man kan även flippa värden om man behöver det höger och vänster. Vi behöver inte det i det här fallet i alla fall. Så det här har med indata att göra så att säga. Under där så finns det terrain size. Här väljer vi hur stor ska terrängen vara. Tusen gånger tusen stämmer ganska bra eftersom min vanliga terrain är så stor i Unity. Ungefär en kilometer gånger en kilometer stor. Y-axeln säger vad ska höjdleden på min värld vara? Med 600 som är defaultalternativet så kommer den högsta toppen att vara 600 Unity Units hög. Det är jättehögt. Alla de här värdena kan vi ändra i Unity sen och det kommer vi att behöva göra. Så vi låter värdena vara som de är. Bara hålla lite koll på om det är 8 eller 16-bitars bitdjup som du har på din originalbild. Jag trycker på importknappen. Här får jag då upp en representation av hur den här svartvita bilden såg ut som vi hade alldeles nyss. Det som jag ser direkt här är att det här är knappast någonting jag kan använda och köra rallybil i. Jag kan inte ens springa upp för de här höga kullarna. Det är alldeles för höga berg i den här scenen. Så det jag gör är att jag i min MeSH Resolution mapp här borta, Du kommer peka den över här, men bakom här står det höjden som jag hade valt. Där står det 600 var höjden. Om vi ändrar den här höjden till någonting mindre, säg 100 och trycker på tab. Håller ett öga på världen. Då ser vi att en sjättedel så höga blev nu mina bergstoppar. Så nu har vi en bergstopp som är, ja, de absoluta höjderna är här borta. Om det där är för mycket så kan vi återigen gå in och bara ändra det här i efterhand till exempelvis 60 i terrain height så vi får in en indata och utifrån den här indatan så kan vi då bestämma hur höga som vi vill att höjderna ska vara i den här världen. Nu har vi gjort en high map och man får in lite grann av feelingen på hur en bra bild ser ut vad det lider. Vi har ju sökt nu i google på riktiga maps så det vi använde var ju en map från den riktiga världen så att säga. Men den bild som vi gör behöver inte vara en riktig bild så att Det behöver inte vara en map bild överhuvudtaget. Jag tar och exemplifierar det där lite grann. Jag har i min gimp har jag öppnat en bild på en prästkrage. Kan man använda en prästkrage som highmap? Vi prövar. Det första jag vill göra är att högerklicka i bilden och säga Bild, Läge, Gråskala. Det måste ju vara en gråskalig bild som vi använder oss av. Sen så måste den vara i en viss skala så jag säger Bild, Skala, Bild. 1024 måste de vara så vi säger skala på den här bilden. Nu har vi möjligheten att kunna fixa lite i den här bilden för att kunna göra den bättre som en high map. Exempelvis skulle vi kunna tänka oss gå in under filter och sätta ännu mera. Oskärpa på den här vi kan dra upp oskärpan en hel del något sånt där kanske så vidare så kan vi då gå in under exempelvis färger och eh, gå hålla på och pillra med olika nivåer på färger för att få bilden lite mer som vi hade tänkt oss. Eh, då börjar detaljerna i bilden försvinna allt Eftersom vi grejar här, det var kanske inte en strålande idé att ta en bild på en prästkrage när vi börjar här, men eh, låt oss säga att vi har något sånt där och så tar vi ännu mera och skärpa på den där bilden. Filter och skärpa, Gausisk och skärpa. och så tar vi och lägger på ännu mer skärpa så den blir riktigt blurry och fin. Det här var ju en prästkrage alldeles nyss. Om vi nu tar och eh, exporterar den här som och då tar vi och lägger den på skrivbordet. även den kallar den för hi-map präst exempelvis. Det var ju faktiskt en prästkrage så hi-map präst får vi kalla den där. exporterar den biten och se till att vi har Planär vald och den där vald. Om vi har något annat så kommer det att bli helt knepigt. Nu var det här en åtta bitars bild som vi använde oss av. Därför valde vi just åtta bitar när vi importerar den här. Vi tar och sparar den här scenen, gör en ny 3D-scen. En bra grej med Unity är att man kan göra massvis med olika scener. I den här nya scenen så tar vi och lägger till våran prästkrage. I form av en terräng. Jag flyttar den här minus 500 och minus 500 så att den lägger sig i mitten. Jag, går rund, jag ser till att mitt terrain settings verktyg är markerat. Går ner till import raw. Väljer min highmap prästkrage. Ser bra ut så jag trycker på importknappen. Här ser vi då att där prästkragen var så får vi en väldigt stor stigning. Det var kanske inte så märkligt. Vi får ändra våran höjd där. 30 kanske. Det här blir lite dåligt. Ta lite mer. 60. Får nu nästan dra upp den lite grann här. Deteris. Den ändrade jag lite grann också, men ja, vi kan nu se här i alla fall att eh, till och med en bild på en prästkrage funkar att använda som himap. Så vi kan ändra lite till om vi vill få bort lite utav den här uh, småbukligheten. Ni ser om vi zoomar in ordentligt så blir det lite Minecraft trappor här. Det där kan vi fixa på ett par olika sätt. Den första knappen som jag rekommenderar är himap resolution. Vi kan ändra på High Map Resolution och sätta ett mindre värde där för att göra världen lite mindre bucklig. Om jag nu minskar till 513x513 513 och så håller vi ett öga ute i, i fältet där. Ni ser, där blir det betydligt mjukare övergångar. Vi kan dra ner det ett snäpp till och ser att där blir det väldigt mycket mjukare övergångar. Vi kan dra ner den ännu mer för att få väldigt mjuka övergångar här. Det finns dessutom möjligheten att gå in under pixel error och öka det värdet för att ytterligare mjuka till världarna som ni säkert anar så är det vanligaste problemet att världarna blir lite ska vi säga kantiga och det blir lite Minecraft trappor här och var och då är det de två verktygen vi använder oss av dels drar vi upp pixel error värdet men framför allt så är det High map resolution om vi minskar den där då får vi klart mjukare värdar. Så på det sättet så kan vi då ta och på ett väldigt enkelt sätt ta en bild vilken som helst nästan göra den till gråskala skala om den till 1024 1024 normalt sett och sen spara den som rå. Eh, vi kan spara data som eller vi kan spara en Hi map i råformat antingen i gimp det funkar i photoshop också vi ska kika på hur man gör det där vad det lider här idag tänkte jag och den här datan kan vi då importera in i unity för att få oss en vad ska man säga en nivåkarta över hur marken ska se ut efter Många försök så blir man bättre på att träna upp ögat på att se vilken high map som skulle funka bra och vilken som skulle funka mindre bra. Men vi börjar på det här sättet i alla fall.